Hej, då tänkte jag gå igenom lite snabbt här nu gällande eh, vår uppgift eh, yrkesrollen ingenjör, hur vi ska göra den här uppgiften och hur den då ska examineras och redovisas. Det har varit en del oklarheter kring detta och bakgrunden är att den uppgiften som har legat där sedan tidigare år har då eh, blivit lite utdaterad i och med eh, in gången av ChatGPT gpt med flera. Därför kommer det då bli en muntlig examination på eh, uppgiften yrkesrollen ingenjör. Eh, det kommer förstås vara en textmassa som eh, också ska eh, visas, men vi kommer lägga fokus på den muntliga delen då. Eh, då tänkte jag gå igenom instruktionerna för detta och även prata igenom lite snabbt gällande er presentation i projekten. Så vi sätter väl igång. Då är det ett enligt följande att jag har nu precis uppdaterat uppgiften på GitLab. Så för tydlighetens skull ska allting ligga, ligga i vår GitLab uppdaterat. Tanken med den här uppgiften är just att ni ska få en liten utåtblick och se att det finns flertalet olika yrkesuppgifter som en ingenjör kan göra inom mjukvarusektorn och att man inte bara jobbar på teknikföretag utan att väldigt många företag är teknikföretag även om man först kanske inte tror detta. Det är en reflektionsrapport och vi vill att ni presenterar den här vid er projektpresentation. Det innebär alltså att när ni presenterar ert projekt eh, under vecka nummer två, när ni har den tiden, då eh, kommer ni också ta maximalt tre minuter av detta, där ni individuellt gör själva uppgiften eh, presentationen för uppgiften ingenjör då. Det betyder att är man då tre gruppen så kommer det alltså åtgå närmare tio minuter just för den här uppgiften och vi kommer att ta hänsyn till detta i våran planering. Men se till att hålla den här presentationen mycket kort. Det är inte något långt utlägg. Så att ni presenterar detta muntligt. Ni lämnar in den här textmassan som ni producerar i ert projekts repository som en markdown-fil. Eh, Döp den här markdown-filen med ert namn för enkelhetens skull så att vi lätt kan följa upp. Eh, inte någon PowerPoint-presentation utan det är en ren muntlig presentation som ni gör i det här fallet. Eh, och Fokusera egentligen bara på att eh, visa er eh, personliga reflektion. Ni kommer inte hinna gå igenom några detaljer eh, utan eh, er reflektion över detta Själva innehållet är då att ni behöver alltså täcka tre stycken olika företag. Eh, och det kan vara att ni känner någon som har jobbat på ett företag eh, som ni har pratat med. Ni kan ha hämtat in den här informationen eh, från en eh, intervju som ni har hittat på på YouTube eller på annat sätt, men tre stycken olika företag. Eh, och Det är en, en öppen reflektionsrapport, så att det är det som är fokus här. Då. Så, och håll den kort, men det jag vill säga med detta är att fokus är på den muntliga delen, vilket är tidigare inte har varit. Det har inte varit en muntlig presentation på denna tidigare. Nu är det så. Så det är den som kommer vara viktig. Men det betyder att den här rapporten ska alltså ligga i samma repository som ni gör ert grupparbete i. Ni lägger den helt enkelt som en markdown-fil i samma repository och presenterar den vid samma tillfälle när ni presenterar ert projekt. Dock gör ni denna enskilt, projektpresentationen inte enskilt, utan det gör ni i grupp. När vi ändå har er på tråden här nu, då tänkte jag att vi kunde titta igenom och dra en liten iterering för själva projektet. Vi närmar ju oss detta med stormsteg och nu när ni har kommit en bit i implementation och förhoppningsvis ha någon typ av pryl, artefakt och sak som faktiskt fungerar. Det har varit mitt råd till alla de grupperna som jag har handlat, att man innan juluppehållet har någonting som är upp och snurrar. Så att man kan samla på sig lite data eller faktiskt också eh, kanske hinna testa någonting om det nu är batteritid och sånt nu då när man också tar julhelg. Men tänk nu att själva eh, eh, projektet ska eh, läggas in i ett repository. Eh, det är bra om det finns en historik i det här repositoryt så att inte allting kommer bara i slutet. Det ser inte speciellt bra ut utan försök att hela tiden iterativt jobba med att lägga till det här. Eh, ni lägger en readme-fil som är själva huvudfilen då. Eh, i den här filen så länkar man också vidare till de andra delarna. Så att via den här ska ni komma åt all information då, utan att behöva klicka sig in i själva repository. Eh, vet ni inte hur man gör en, en, en länk i markdown så eh, föreslår jag att ni tar reda på det. För Det är eh, en bra kunskap och det behöver ni kunna. Och eh, glöm inte då att få med en timelog. Uh, detta är någonting vi kommer att titta på. Era requirements, uh, hardware, uh, setup, test och sen ser ni till att ni lägger in alla era images och, uh, i en image folder och sen eran kod själva i en source folder. Nu är det så här att om ni satsar på ett ab projekt vilket ni bör ha kommunicerat med er handledare, så bör ni också göra en inspelad film. Förslagsvis lägger ni den här på Youtube. Ni måste inte göra det, ni kan lägga den på valfri videoplattform, men det brukar vara enkelt att göra det just där. Och ni kan lägga den som en en länk som inte behöver vara en public video. Då. Men försök att göra den lite rolig och interesting. Den här videon är alltså inte meningen att det ska vara en projektpresentation där ni berättar om projektet utan det kan vara som en demonstrationsvideo om hur projektet ser ut eller vad det är för någonting ni gör. Se det som en en, en, ett roligt sätt att demonstrera ert projekt snarare än en formell projektpresentation. Så här har ni en stor möjlighet att vara lite kreativa och göra det lite roligt. Själva examinationen där, betygskriterierna, det har varit lite fråga om det också. Vi kommer att synkronisera Växjö och Kalmar. Vi som... Är på respektive campus har en tät dialog under själva utvärderingsfasen och vi har synkroniserat oss även innan vad det gäller nivå på projekten och sånt då. Så att har ni fått det kommunicerat till er att ni ligger på en bra nivå för det här betyget eller inte mm. så ska det inte komma som någon överraskning till er. Det var en egentligen en mycket kort uppdatering som jag hoppas gör att det klarnar lite grann just gällande yrkesroll Och fila på projektet, se till att detta presenteras i ett bra format. Och vad det gäller nu själva projektpresentationen så må det nu vara så att det kommer komma upp en gång till som frågor när vi börjar närma oss. Men projektpresentationen som ni gör med er grupp, då eh, är det lämpligt att eh, faktiskt eh, göra detta med en PowerPoint eller motsvarande. Eh. Med det så hoppas jag att jag kan önska er en, en god jul och ett gott nytt år. Eh, de flesta av oss kommer sannolikt ta några dagar eh, som vi inte är aktiva i, eh, i de här projekten och på skolan då. Det kommer ju i alla fall jag göra. Så vi syns på andra sidan eh, nyår och eh, hej då!